Hej Jan! Här blir en liten film bara för dig. Gör så här att du går till fotolundeby.no. Du ser, ja du har ju varit där förut tänker jag. Fotolundeby.no som det står där uppe. Då kommer du till den här sidan. Och sen kan du gå direkt, du behöver inte logga in egentligen eller någonting. Utan du kan gå direkt på Fireflow filöverföring som det står här. Vi ska se om det händer någonting här. Där. Your Java version is out of date kan det komma upp då till exempel. Det kan ju vara kul, men jag tror att det går att köra ändå oftast. Annars får du väl göra en update på Java då. Det är ett JavaScript som jobbar bakom här. Jag struntar i det och så ser du och hoppas att det funkar ändå. Ska se vad som kommer här. Verkar som det går. Här kommer Java indansande. Möjligt att man måste godkänna någonting. Ja, får du upp en sån här, vill du köra, det är en sån här liten varning bara, webbgrej. Det är bara att trycka på kör eller lita på eller vad det kan stå för någonting. Då kommer formuläret här. Så här fyller du i din e-postadress. Som jag misstänker jag redan har här någonstans. Så till exempel. Kundnummer, om du har det tillgängligt så är det bra. 11228 för min del. Så. Studionamn, bla bla bla, Jan Nordén. Fotograf Jan Nordén. Kontaktbar person Jan kan du skriva, det måste stå någonting. Sen kan du skriva här, kan du skriva print till SM kan du skriva. Då vet de att du får 30% rabatt också, för det har vi ju som erbjudande på SM-bilder. Och sen här kan du skriva till exempel, ska du ha laminerad print så skriver du helt enkelt bara print, oj, inte pront, print plus lam till exempel, plus montering på, om du ska på kartong så skriver du till exempel backing board. Så, eller du skriver foam board om du hellre vill ha, eller kapa förstår de också om det är det du vill ha. Och så, ja, du kan ju skriva att det är 40-50 för all del också, men det ser de ju, för du gör bilderna i 40-50. Gör de i 40-50, 240 dpi, ppi eller 300 ppi, det är väldigt skitsamma. Men skriver du 40 gånger 50 så blir det säkert bra. Sen så tar du, trycker på knappen lägg till. Det här dra och släpp inte alltid, det funkar. Så lägg till. Då får du en vanlig browser. Det som kan vara med, det är någonting som Javans bråkar med. Det är det här när du ska hitta dina hårddiskar. Så kan det vara lite konstigt upplagt i de här. Då brukar det hjälpa att du går till din hårddisk, om du har Mac nu då, annars kanske det inte är något problem alls, jag vet inte. Men går du till Macintosh HD här till exempel, som jag brukar få göra, då kommer det längst ner i listan här, kommer någonting som heter Volumes. Där ligger alla diskar som eventuellt finns. Nu har inte jag så många lösa, för nu sitter jag på ett hotell med min bärbara. Men här dyker alla dina enheter upp, så att säga, om du har nätverksenheter eller hårddiskar eller vad du har för någonting. Och så här går du vidare då. Och sen så markerar du bara de filerna. Du kan markera alla filerna samtidigt om du ska ha, om det är sex filer till exempel du ska upp nu då. Så markerar de bara och sen trycker du på, och då ploppar de in här, då ser du dem i den här rutan där, ja, de försvinner ner här, men det går väl att scrolla tror jag. Och sen när de ligger där då trycker du på send. Och så står den och jobbar en stund och sen får du ett kvitto på att uppladdningen var lyckad eller sånt där. Sen kommer du dessutom få ett mail som talar om att bilderna är nedladdade på Lundeby. Det kommer efter ett tag där när de har jobbat färdigt. En sak till här med print, vad du skriver i den här rutan här. Det är väl också det om du ska ha på fineart-papper till exempel, så skriver du bara fineart. Och så plus montering på kapa eller backing board, vilket du vill ha då. Så jag ska skriva och förvarna om att det kommer en beställning från dig och att det är lite bråttom. Och jag ska dit imorgon, jag är där på fredag också. Så jag kan ta med bilderna till Säre då. Så annars kan det bli lite tajt med tiden där tänker jag. Så ja, prova på det. Lycka till. Hej hej.